Hej och välkomna! Det här är första föreläsningen i en föreläsningsserie som jag kallar för Statistikens grunder. Jag har fått rätt mycket önskemål om att göra en föreläsningsserie om just statistik. Så jag tänkte göra en liten serie här. För att säga vad jag har för bas och vad jag har utgått ifrån, och om det är så att man verkligen vill försöka förstå statistik bättre med hjälp av det här materialet, så har jag utgått ifrån den här boken, Statistik för beteendevetare. Observera att jag har utgått från andra upplagan. Det ska finnas en tredje upplaga ute nu. Men jag tror inte att skillnaderna ska vara så där mördande stora, så det ska nog vara lugnt. Så de sidhänvisningar jag gör och många av de exempel och sånt som jag hänvisar till den här boken. Men jag har även använt mig av annat material. Jag har bland annat använt mig av en jättebra föreläsnings-DVD av en professor som heter Starbird, utgiven av The Teaching Company, som heter Meaning from Data, Statistics Made Clear. Har man lite att göra så finns den säkert att tanka hem här någonstans på nätet. Jag tycker den är jättebra. Jag rekommenderar den varmt. Så det här kommer alltså vara några statistikföreläsningsserier. Och den här första föreläsningen kommer handla mest om principer, idéer. Det kommer handla lite om statistikens historia. Vad är statistiken? Jag kommer inte hålla på och liksom så här nöta matteformler, utan det handlar om idéer och koncept som man ska förstå här. Och sen så, jag kommer inte heller hålla på med SPSS och visa hur man klickar i, alltså så här, utan det handlar om generella principer och idéer och koncept, försöka förklara och förstå. Så att man till exempel förstår när vissa typer av statistiska tester är relevanta och på, ja, hur man så att säga kan lägga upp en bra experimentdesign. Om vi till exempel leker med tanken att jag ska undersöka om ett nytt bantningspiller verkligen fungerar eller sådana saker. Hur ska det gå till och hur själva upplägget, och hur gör man sen av det så att säga statistiska slutledningar. Så vi börjar ganska direkt med statistikens historia, och den hänger ihop inte helt oväntat med matematikens historia. Och då kan man ju då säga att någonstans med Pythagoras så grundläggs en väldigt, väldigt viktig tanke som har dominerat västerländskt tänkande under oerhört lång tid, eller influerat kanske, lite starkt att säga dominerat. Men Pythagoras, för er som inte vet, var som gammal matematiker som levde i antiken. Och han startade som en slags sekt under sig själv som kallades för Pythagoreerna. Och Pythagoras, han var ju helt inne på att allting i naturen kan man uttrycka med siffror. Och han var väldigt inne på att liksom leta efter hur samband i matematiken även finns representerade i naturen och vice versa. Och till exempel, om jag tar en sträng av tagel, alltså hästsvans, och så vi säger att den är en meter lång, och så spänner jag upp den och så slår jag lite på den, då får jag en ton. Nu kan jag ingenting om musik, så vi säger att det blir ett G, vad vet jag. Om jag sen gör så att jag klipper den här strängen på mitten, så exakt på mitten, och så spänner jag upp den igen och slår på den igen, då kommer jag återigen få ett G, men jag kommer få en oktav. Varför blir det högre? Jag tror det är skitsamma. Men det är alltså det är samma ton men en oktavs förflyttning. Och sådana saker till exempel var Pythagoras väldigt inne på. Man har det klassiska uttrycket Pythagoras sats, behöver inte prata om det, men det, ja. Så att den här idén att allting i naturen går att uttrycka med siffror och tal, den har så att säga influerat västerländskt tänkande väldigt, väldigt starkt. Och det är egentligen det statistik handlar om. Att man försöker uttrycka och förstå siffrorna, så att säga, som på något vis ska representera naturen. Och när man studerar det sifferflödet så hittar man då intressanta mönster och intressanta saker. Och nästa person som verkligen gjorde någonting stort av det här, det var Adolphonse Quetelet, som var en belgisk astronom. Och han upptäckte så här att om jag kväll ett kan se en stjärna på himlen, och sen kväll två kan se stjärnan på nästa punkt på himlen, och sen kväll tre kan se stjärnan på nästa punkt på himlen, så menar han att då kunde man börja så beräkna hur den här stjärnan skulle vandra genom att titta på var stjärnan har varit kvällarna innan.
Och då kunde man så att säga göra en prediktor, alltså en predicering. Man kan så förutsäga att ja, med all sannolikhet så kommer stjärnan imorgon kväll befinna sig här, för de tidigare 3 kvällarna befann sig där, där och där. Och det här konceptet, alltså den här idén att man liksom kan just studera mönstren och räkna ut hur framtiden kommer bli. Dels går den ju alltså långt tillbaka till liksom spådomskonst och sån där skit, men vad Ketolett gjorde var att han rent vetenskapligt kunde sätta formler på det här. Och då var det så att Ketolett menade att kan jag göra så här med stjärnor, då kan jag göra så här med människor också. Och då kallade Ketolett det här för socialfysik. Och han alltså forskade på det, att om jag kan studera vad en människa gjorde i förrförgår, vad han gjorde i förrgår och vad han gjorde igår, och jag har de här datapunkterna, då kan jag alltså med en viss sannolikhet beräkna vad han kommer göra imorgon eller idag. En intressant fotnot i allt det här är att samtida som Ketolett så fanns det en annan vetenskapsgubbe som hette Comte. Och han kom med sin vetenskap. Han hade några lite spaciga, flummiga, härliga teorier om samhällen och hur de är uppbyggda. Och han kallade också det här för socialfysik. Problemet var att Ketolets socialfysik blev mycket, mycket, mycket mer populär än Comtes socialfysik. Så Comte han till slut gav upp och döpte om sin vetenskap till sociologi. Så där har man en historisk koppling till det här. Men Ketolett kom i alla fall att grunda då något som heter The Royal, eller han var med och grundade något som heter The Royal Statistics Society. Och det var så att här i mitten på 1800-talet så var det så att regeringar och makthavare var oerhört intresserade av den här nya socialfysiken. För här kunde man alltså börja räkna ut och förstå hur medborgarna, alltså hur folket så att säga skulle bete sig. Så att statistiken blev ett maktmedel helt enkelt. Ett sätt att kontrollera och styra och hålla koll på invånarna och lite sådär förstå hur man kan styra landet. Och en rolig fotnot, återigen en rolig fotnot till det här, är att Sverige och Österrike, jag är lite osäker på om det var Österrike eller inte, men Sverige i alla fall var ett av världspionjärerna i att börja ha bra statistik och bra data och samla in och så att säga hålla koll på sina medborgare. Och sen så var det en nästa person som så att säga verkligen, verkligen lyfte fram statistiken till att verkligen bli någonting handgripligt, verkligen konkret, viktigt och bra. Det var Florence Nightingale som var en sjuksköterska, sjukvårdare under Krimkriget. Och vad hon gjorde var att hon gick in och gjorde statistiska analyser och tittade på hur soldaterna dog. Och kunde alltså bevisa att statistiskt bevisa då, att en jäkla massa soldater dog helt i onödan på grund av att sjukhusen var så fruktansvärt dåliga. Så Nightingale kom att så att säga grunda alltså nursing, och hon redovisade det här med någonting som kom att kallas för Nightingale-rosor. Så här ser de ut. Här har alltså Diagram of Causes of Mortality in the Army in the East då. Och så kan man då se april 55 till mars 56 och lite sådär. Och så man kan lite grovt säga att alltså tårtbitsdiagrammet, the pie chart diagram, det var alltså Nightingale som, ja, jag ska inte säga att hon kom på det, det har säkert funnits lite prototyper innan och sådär, men Nightingale med just sina mycket speciella tårtbitsdiagram kunde ruskigt snyggt och bra verkligen visa upp hur soldater dog i onödan, och hade man bara gett dem lite sjukvård så hade de inte behövt dö och då hade man kunnat vinna kriget och massa sådana här saker. Så det är liksom ja, lite upptakten så att säga. Och ett exempel som den här boken Statistik för beteendevetare tar upp tycker jag är ett mycket bra exempel. Det är läkaren Joseph Dietl. Det här är alltså ungefär i samma veva som Nightingale höll på. Han ville jämföra, det fanns teorier om att om folk hade lunginflammation så kunde man antingen bota dem genom att skära upp dem så att de blödde och alltså åderlåtning, eller att man gav dem kräkmedel så att de låg och spydde då. Och då gjorde man ju sådana här, man jämförde då en blodgrupp och en kräkgrupp och upptäckte att 20,4% i blodgruppen dog och 20,7% i kräkgruppen dog. Men Dietl, han hade en så kallad kontrollgrupp. Det vill säga en grupp som inte tillhörde någon av de så kallade experimentbetingelserna.
De fick ingen vård alls, de bara fick ligga där liksom och ta, bara chilla. Och i chilla-gruppen så var det bara 7,4% som dog. Så då kunde man ju förstå att det här med blod- och kräkbehandling var helt jävla idiotiskt. Det bästa var att bara låta de här stackars människorna med lunginflammation, bara låt dem vara, så klarar de sig mycket bättre. Det är som man brukar säga på medicinspråk, boten ska inte vara värre än soten. Så här har vi alltså lite då statistikhistoria, och vi börjar alltså förstå hur statistiken faktiskt är så att säga någonting väldigt viktigt för oss. Statistiken är inte bara någon sån här politisk, hur det ska gå för Moderaterna i nästa val, utan statistiken är alltså ett vetenskapligt verktyg som kan verkligen rädda liv alltså. Och om man ska uttrycka eller förklara hela statistikens grundidé jag ska försöka göra det så slagkraftigt och enkelt som möjligt, så brukar jag ta det här exemplet. Tänk dig en stor gryta med härlig chili con carne eller vad sjutton, vad du vill. Måste man äta hela grytan för att veta hur det smakar? Nej, alla som har lagat mat vet att du måste inte äta upp hela jäkla grytan för att veta hur det smakar. Det räcker med att ta ett smakprov. Och det är egentligen det statistik handlar om till väldigt stora delar. Det handlar om att så att säga ta smakprov av verkligheten. Och tar jag ett bra smakprov, då kan jag så att säga veta det jag behöver veta. Jag behöver inte gå och knacka dörr och fråga alla svenskar vad de tycker om höjda hastighetsgränser på motorvägarna eller sänkta hastighetsgränser på motorvägarna. Jag kan ta ett urval. Och det ska vi också sen prata senare om. Det kallas för sampling, men det kommer lite mer i nästa föreläsning. Men vi vet ju alla det då, att det räcker alltså med ett smakprov av grytan för att förstå eller veta hur grytan smakar. Men då säger de så här: ja, men tänk om jag råkar på den här lilla skeden med chili con carne, så råkar det på något vis att det kanske är en massa pepparkorn precis där, och jag biter i ett pepparkorn och då smakar det ju inte som grytan, för jag råkade få liksom en väldigt oturlig sked ur grytan. Och då kommer vi in på nästa begrepp, nämligen statistik och sannolikhet. Det är nämligen så här att statistik och sannolikhet är oskiljbara begrepp. De hänger ihop, och man måste så att säga kunna, för att förstå dem måste man förstå varandra. Och då kommer man in på det man kallar för signifikanser. Vi ska också prata mer om signifikanser senare. Vi ska titta lite på hur man rent matematiskt kan så att säga hävda att någonting är signifikant. Och det här är ju, ja, det är nästan en filosofisk fråga liksom. Finns sannolikheter och så, alltså finns det slump och så vidare? Men bortsett från hela den här biten så finns det en sån liten magisk tumregel i de beteendevetenskapliga statistikhanteringarna, då man säger att signifikansnivån, det kallas för alfa, den ska vara lägre än 5%. P ska alltså vara mindre än 0,05. 0,05 är alltså 5%. Just varför det är 0,05, det är en konvention, det är någonting man har kommit överens om. I andra vetenskaper så har man ofta, alltså fysik då, att tänka främst på, så har man alltså ännu lägre alfanivåer, ännu hårdare krav. För vad som kan hända och vad vi alltid måste vara aktsamma på är skräll. Det finns alltid risken att resultatet blir en skräll. Om vi säger så här att jag ska göra en undersökning om vad svenskarna tycker om att man inför fri fart på motorvägarna. Man har som i autobahn i Sverige att man får köra hur fort man vill på E4. Och så säger vi att jag slumpmässigt frågar 10 000 bilister i Sverige. Jag ringer upp dem randomly och frågar dem: hej, vad tycker du om att man inför fri fart på E4? Då skulle det ju matematiskt, tekniskt kunna vara så att jag råkar av en ren jävla röta ringa upp Sveriges 10 000 värsta fartdårar. Och de säger: ja, fri fart, det är bara köra fort som fan. Och så publicerar jag ett resultat och säger där liksom att alla svenskar tycker det är skitbra att vi har fri fart på E4. Och nej, det är inte sant. Det är inte alla svenskar som tycker det. Och den här skrällen måste man alltid så att säga känna till och förstå. Och
Det här har skapat intressanta problem. Rent matematiskt eller fysiskt så finns det något man kallar för Murphys lag. Murphys lag säger så här, om någonting kan gå åt helvete, kommer det gå åt helvete om du bara ger det nog mycket tid. Historien var så här att det var när han var en raketforskare eller någonting, och det var någon slags krok som man skulle man sköt iväg raketer på en tågräls och så ville man se hur mycket folk kunde klara av de här accelerationerna, och så hade man en jäkla krok då, och den här kroken skulle bromsa så att den här raketen inte flög iväg hur jäkla fort som helst. Och den här kroken var designad så att man kunde sätta den fel, men det var som en stor varningsskylt att sätt inte kroken så, sätt den så här. Men självklart en vacker dag så är det ju någon som sätter den där kroken fel och så flyger raketen iväg och det dog någon folk och det var en fruktansvärd tragedi. Och då sa Murphys lag det efteråt, om någonting kan gå åt helvete, kommer det gå åt helvete om du bara ger det nog mycket tid förr eller senare. Och det här är alltså toppaktuellt för den här typen av studier. För att som jag tog det här exemplet med fartårarna, men vi kan även leka med andra exempel, man kanske gör medicinska studier och liknande, att du kan få det man kallar för typ 1 och typ 2-fel. Vi kommer att prata lite mer om dem senare. Men statistiken är aldrig 100% tillförlitlig. Så därför har man en sån här smärttröskel där man säger så här att risken för en skräll måste vara mindre än 5%. I beteendevetenskaperna då alltså. Och det här skapar lite andra problem. Man pratar till exempel om p-hacking. Och man pratar om den så kallade replikationskrisen, vilket också är lite krångliga begrepp som vi kommer återkomma till. Men kortfattat så säger man bara så här att en del forskare som sitter hemma och fifflar, jobbar med sina arbeten, och de vill jättegärna publicera sin forskningsartikel, de kanske får ett p-värde som ligger några någon poäng över den där jävla gränsen. Och de vill så väldigt, väldigt gärna bli publicerade. Men för att bli publicerade så måste man komma under den där jävla gränsen. Och då har man då att det finns tyvärr rätt mycket forskare och annat som man börjar skarva och fiffla lite och man hyvlar av lite hörn och man fuskar helt enkelt lite. Bara för att komma under den där jäkla 0,05-spärren så att man kan bli publicerad. Och det, en del hävdar att det här är ett jätteproblem. Det finns de som argumenterar för att den här alfa nivån måste så på något vis ändras, men det där är det är en annan diskussion vidare. Men ha det här i huvudet, för att vi kommer återkomma till de här jäkla p-värdena. Och då säger man så att statistiska resultat som ligger alltså under alfanivå, under 0,05, de ska då i en statistisk mening då vara tillförlitliga, och då säger man att de är statistiskt signifikanta. Det är liksom begreppet man använder. Och statistik, som vi alla vet, handlar om siffror. Det vi pratar om nu är alltså kvantitativ forskningsmetod. Och då säger då vår lilla bok här, Statistik för beteendevetare, att det finns tre typer av vägar man kan gå i kvantitativ forskning. Experiment, kvasi-experiment och icke-experiment. Experiment finns det väldigt mycket att säga om. Vi kommer att även komma in på det. Jag ska prata lite om hur de här skiljer sig åt. Men det handlar alltså i slutändan handlar det alltid om att man på något vis samlar in data. Man på något vis samlar in siffror och analyserar de här siffrorna. Sen så tar man fram de här siffrorna på lite olika sätt. Och det handlar egentligen om kontroll. Ett experiment ska ske under kontrollerade former så man vet vad som har orsakat vad. Och här har vi alltså en liten hierarki. Det absolut, det tillförlitligaste, bästa vi kan ha vetenskapligt är experimenten. Men det är lite svårt. Det är inte alltid så lätt att få kontroll på saker och ting. Om inte experiment går, då går man ner till kvasi-experiment. Kvasi betyder att någonting är lite halvverst. Till hälften. Det är inte riktigt ett experiment, men det är lite halvt experiment. Och den tredje punkten, det är alltså icke-experiment. Och vi ska nu ta lite exempel och titta lite på det här. På sidan 10 i den här boken så har ni den här formuleringen att experiment kännetecknas av två saker. Det första är kontroll och det andra är randomisering. Och jag ska förklara vad det här är, och jag ska ta det exempel som finns i kurslitteraturen. Kurslitteraturen säger så här. Säg att jag har en teori. Jag har en teori att kvinnor
får mycket lägre straff. Kvinnor som stjäl mopeder och sparkar ner pensionärer får mycket lägre fängelsestraff än karlar som stjäl mopeder och sparkar ner pensionärer. Och då vet ni kanske det här att man tittar på variabler. Och i experiment så delar man upp det här i två typer av variabler. Man pratar om den oberoende variabeln och den beroende variabeln. Och i en experimentell betingelse så tittar man på hur de här påverkar varandra. Och teorin, eller så kallade hypotesen, vi ska komma till hypoteser sen, men det är alltså att könet ska påverka straffet. Den oberoende variabeln, könet, ska påverka straffet. Straffet påverkas, därför är den beroende av könet. Och då tar kurslitteraturen upp ett förslag på ett upplägg på en sån här studie. Och den studien ska gå till så att du tar, ja, nu vet jag inte om det stod så här i boken, men grundidén är densamma. Du tar domare. Och så ger du domarna ett case med ett fall där en Martin har betett sig ruskigt dumt. Och han åker dit. Och så säger man till domaren, hur många månaders fängelse får han? Och då säger domaren, ah, han får 24 månader, han ska sitta inne den jäveln. Och sen så tar jag andra domare som är väldigt snarlika och så ger jag dem exakt samma case, men istället för Martin så står det Martina. Och så frågar man, hur länge ska Martina få sitta? För hon har gjort alltså exakt samma dumheter som den där Martin då. Och om nu det här stämmer, om det nu är så att tjejer får mildare straff, då kommer ju de här domarna då ge färre månader än i Martin-fallet. Och det finns, man kan säga mycket om det här och hit och dit, men grundidén här är alltså att vi har en faktor som påverkar en annan. Könet påverkar straffet. Tjejer får alltså lägre straff. Och det här gör man så att säga en hypotesprövning av. Så att man formulerar ett antagande. Det är en hypotes är egentligen det. Det är ett antagande. Och det här antagandet testar man. Exakt hur och vilka räknemetoder och sånt. Vi återkommer till det här fallet, men du kommer ta det längre fram i kursen. Men det som är viktigt här att veta är alltså, för det första att vi måste ha kontroll på vad som sker. Och det gör vi genom att vi har ett identiskt papper. Det enda vi har ändrat på i pappret, det är Martin till Martina. Så vi har kontroll över vad det är så att säga för skurk som domarna får titta på. Det är det första, så det är kontrollen. Det måste vara jämförbart på något vis och när vi har kontroll så kan vi jämföra bra. Det andra är randomisering. Om vi säger att jag letar upp 100 domar i Sverige, då måste jag lotta. Hälften av domarna ska hamna i Martin-gruppen och den andra hälften av domarna ska hamna i Martina-gruppen. Och det här måste ske randomly. Jag måste dra lott alltså. Och återigen, det är just för att, ja men, det kanske är så att en viss sorts domare eller en viss domarna på västkusten kanske är mycket hårdare mot kvinnor än vad domarna på östkusten är, eller såna här, ja, vad det nu kan vara. Så med randomiseringen så försöker jag säga få ett så representativt, så slumpmässigt och bra underlag som möjligt. Det här är alltså ett experiment. Låter jättebra. Men tyvärr så går det inte alltid att ha så bra koll. Det går inte alltid att ha så här superkoll på läget, utan ibland så måste man då godta halvexperiment, så kallade kvasi-experiment. De finns på sidan 12 då i den här boken. Och då finns det, tycker jag, ett ganska bra exempel som kurslitteraturen tar upp, då man säger så här att tänk dig att jag vill göra en vetenskaplig studie på hur öppettiderna på Systembolaget påverkar alkoholkonsumtionen. Så jag gör en hypotes. Jag gör en hypotes som säger så här att om systemet har öppet mer dagar, mer tider, öppet på söndagar till exempel och sådana saker, då kommer folk supa mer. Alkoholkonsumtionen kommer gå upp. Det är hypotesen. Okej, och då ska vi testa det här då. Ja, i den bästa av världar, om jag hade hur mycket makt och pengar som helst, då skulle jag ha två stycken svenska städer som var identiska. Jag skulle ta Östersund och så skulle jag klona Östersund i en gigantisk jävla maskin. Så skulle jag ha två stycken Östersund som var helt identiska med varann.
och Östersund 1 och Östersund 2 skulle ha exakt samma väder, exakt samma invånare, exakt samma... Gud vet vad. Alltså allt skulle vara... Jag skulle alltså ha två exakt identiska städer. Och i Östersund 1 så hade jag vanliga öppettider och i Östersund 2 så skulle jag ha de här generösa frikostiga öppettiderna på Systembolaget. Och så skulle jag göra så här i sig ett år och så skulle jag sen då mäta och sen, hur många söp ihjäl sig och hur många misshandlade frun på helgen och ja, bla bla bla. Men vet du, det här går ju inte. Jag kan inte klona Östersund. Så då försöker man hitta andra vägar. Då kanske man gör så att man slumpmässigt, eller inte slumpmässigt, men man väljer ut kanske säg fem svenska städer. Typiska svenska städer. Och så gör jag så att jag har valt ut de här, jag vill säga fyra svenska, typiska svenska städerna. Och i de här fyra städerna så inför jag de här nya öppettiderna. Och så får det gå ett antal månader och sen jämför jag de här fyra städerna med resten av Sverige. Och så upptäckte jag att i Säffle, Göteborg och gud, ja men skitsamma, upptäckte de här städerna att oj oj oj, här har folk supit ihjäl sig. Ja okej, då kan jag förstå det. Okej, då var det så. Ökade öppettider på Systembolaget gjorde att folk söp mer. Så vad vi har här är att vi har ju kontroll över den oberoende variabeln, nämligen öppettiderna. Men vi har inte randomisering av individerna. Det är inte så att jag liksom lottar ut på något vis vem som ska bo i Östersund och vem som ska bo i Västersund eller vad sjutton jag kallar det. Utan jag måste som på något vis godtyckligt välja vilka försöksdeltagarna ska vara. I det här fallet är det alltså städerna försöksdeltagarna. Det är alltså ett kvasi-experiment. Sen har man ibland det man kallar för icke-experiment. Och då har man ingen kontroll över den oberoende variabeln och man har ingen kontroll över den beroende variabeln. Det man egentligen kort och gott gör här är att man går tillbaks i historien. Man tittar på saker som har inträffat och i de här arkiven eller i de gamla databaserna eller vad sjutton det kan vara så försöker jag titta på datat och se vad jag kan hitta. Och jag går liksom tillbaks efter någonting har hänt och försöker jämföra på något jäkla vänster. Och jag tycker det finns ett ganska intressant och väldigt roligt, ja roligt är ju ganska hemskt exempel, men Chomsky och Herman, de påstod eller hade en teori som sa så här. Deras teori var så här. Om ett kommunistiskt land gör hemska saker, säg ett folkmord och börjar avrätta och gasa ihjäl folk och gud vet vad. Då kommer västerländsk media, västerländska tidningar kommer skriva om det mycket, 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 mycket mer. Just för att det är kommunister som gör det. Men om däremot säger ett kapitalistiskt land, eller vad sjutton man vill kalla det, ett icke-kommunistiskt land, whatever. Om ett icke-kommunistiskt land börjar gasa ihjäl folk och göra tvål på dem och gud vet vad hemskheter. Då kommer media inte alls uppmärksamma det lika mycket. Det är alltså inte, det är mycket, mycket intressantare när kommunister begår folkmord än när andra gör det. Och då är ju frågan så här, ja, vi skulle ju kunna göra ett experiment på det här. I den märkligaste och konstigaste av världar där vi har oändligt mycket pengar och oändligt mycket makt. Då skulle vi kunna ta ett land och skulle vi klona det landet så vi har två stycken identiska långt bort i stan. Och sen så gör jag det ena långt bort i stan till ett kommunistland, men jag gör det andra långt bort i stan till ett vanligt, hederligt litet kapitalistland. Och sen så brakar vi loss och gör ett folkmord i varje respektive land och sen så ser vi hur mycket tidningarna i Europa och i USA skriver om respektive folkmord. Men det är ju, alltså, det är ju inte, för det första är det ganska oetiskt. Det är ju inte helt okej att bara folkmörda för att testa en hypotes och där. Jag är rädd för att ingen etisk nämnd skulle godkänna det. Men det andra är också rent praktiskt. Hur sjutton skulle du liksom lägga upp det här? Men då hävdar Chomsky och Herman så här. Att här kan vi faktiskt göra ett icke-experiment. Och det gjorde de. Och då säger de så här. Att om du på 70-talet så pågick det ett fruktansvärt folkmord. Ett kommunistiskt folkmord i Kambodja eller Kampuchea som det hette. Jag är lite osäker, men skitsamma. Och det var ett jättevidrigt jävla folkmord. Det dog miljoner och det var jävligt hemskt och så. Samtidigt som det folkmordet pågick så pågick det ett annat folkmord som var ganska likt. Ungefär så, om man nu kan jämföra folkmord, men ni förstår vad jag menar.
Det pågick alltså ett folkmord som var ungefär lika jävligt i omfattning, ungefär lika fruktansvärt i sin grymhet och sin nazistighet eller vad man kallar det. Och det var ett folkmord, Östtimor var det. Och då gjorde Chomsky och Herman så att de gick alltså tillbaks, eller jag vet inte om det var Chomsky och Herman som gjorde, men man gick alltså tillbaks i tidningsarkiven och så jämförde man spaltmeter. Hur många ord, hur många rader har journalister i de stora västerländska tidningarna skrivit om respektive folkmord? Och då upptäckte de att för varje rad som man hade skrivit om Östtimor så hade man skrivit, ja, nu höftar jag, 10, 12, 20 rader om Kambodja, Kampuchea. Och det är alltså ett exempel på ett icke-experiment som man då påstår då ger stöd eller bekräftar den här hypotesen att kommunistiska folkmord får mycket, mycket mer uppmärksamhet i västerländsk media. Nu finns det jättemycket att säga om det här och vi behöver inte ge oss in i hela den här politik, historik, bla bla bla. Men det är ett exempel på ett icke-experiment. Så där har vi de tre sortens experiment vi har. Jag går tillbaka till vår lilla här. Experiment, kvasi-experiment, icke-experiment. Nästa föreläsning ska vi prata mer om alltså själva experimentdesign. Vi ska börja prata om grundläggande statistiska begrepp. Vi ska liksom börja titta lite på hur man till exempel skulle kunna göra den här systembolagets studien eller den här studien om det är så att tjejer får mindre straff fastän de begår samma brott som killar till exempel. Så, tack för mig. Där vi har oändligt mycket pengar och oändligt mycket makt, då skulle vi kunna ta ett land och skulle vi klona det landet så vi har två stycken identiska långt bort i stan. Och sen så gör jag det ena långt bort i stan till ett kommunistland, men jag gör det andra långt bort i stan till ett vanligt, hederligt litet kapitalistland. Och sen så brakar vi loss och gör ett folkmord i varje respektive land. Och sen så ser vi hur mycket tidningarna i Europa och i USA skriver om respektive folkmord. Men det är ju, alltså, det är ju inte, det är, för det första är det ganska oetiskt. Det är ju inte helt okej att bara folkmörda för att testa en hypotes och där. Jag är rädd för att ingen etisk nämnd skulle godkänna det. Men det andra också rent praktiskt. Hur sjutton skulle du liksom lägga upp det här? Men då hävdar Chomsky och Herman så här. Att här kan vi faktiskt göra ett icke-experiment. Och det gjorde de. Och då säger de så här. Att om du på 70-talet så pågick det ett fruktansvärt folkmord, ett kommunistiskt folkmord i Kambodja eller Kampuchea som det hette, jag är lite osäker, men skitsamma. Och det var ett jättevidrigt jävla folkmord, det dog miljoner, det var jävligt hemskt och så. Samtidigt som det folkmordet pågick så pågick det ett annat folkmord som var ganska likt, ungefär, så om man nu kan jämföra folkmord, men ni förstår vad jag menar. Det pågick alltså ett folkmord som var ungefär lika jävligt i omfattning, ungefär lika fruktansvärt i sin grymhet och sin nazistighet eller vad man kallar det. Och det var ett folkmord, Östtimor var det. Och då gjorde Chomsky och Herman så att de gick alltså tillbaks, eller jag vet inte om det var Chomsky och Herman som gjorde, men man gick alltså tillbaks i tidningsarkiven. Och så jämförde man spaltmeter. Hur många ord, hur många rader har journalister i de stora västerländska tidningarna skrivit om respektive folkmord? Och då upptäckte de att för varje rad som man hade skrivit om Östtimor så hade man skrivit, ja, nu höftar jag, 10, 12, 20 rader om Kambodja, Kampuchea. Och det är alltså ett exempel på ett icke-experiment som man då påstår då ger stöd eller bekräftar den här hypotesen att kommunistiska folkmord får mycket, mycket mer uppmärksamhet i västerländsk media. Nu finns det jättemycket att säga om det här och vi behöver inte ge oss in i hela den här politik, historik, bla bla bla. Men det är ett exempel på ett icke-experiment. Så där har vi de tre sortens experiment vi har. Jag går tillbaka till vår lilla här. Experiment, kvasi-experiment, icke-experiment. Nästa föreläsning ska vi prata mer om alltså själva experimentdesign. Vi ska börja prata om grundläggande statistiska begrepp. Vi ska liksom börja titta lite på hur man till exempel skulle kunna göra den här systembolagets studien eller den här studien om det är så att tjejer får mindre, att sätta inte kroken så och sätta den så här.
Men självklart en vacker dag så är det ju någon som sätter den där kroken fel och så flyger raketen iväg och det dog någon folk och det var en fruktansvärd tragedi. Och då sa Murphys lag det efteråt, om någonting kan gå åt helvete, kommer det gå åt helvete om du bara ger det nog mycket tid förr eller senare. Och det här är alltså toppaktuellt för den här typen av studier. För att som jag tog det här exemplet med fartårarna, men vi kan även leka med andra exempel, man kanske gör medicinska studier och liknande, att du kan få det man kallar för typ 1 och typ 2 fel. Vi kommer prata lite mer om dem senare. Men statistiken är aldrig 100% tillförlitlig. Så därför har man en sån här smärttröskel. Där man säger så här att risken för en skräll måste vara mindre än 5%. I beteendevetenskaperna då alltså. Och det här skapar lite andra problem. Man pratar till exempel om p-hacking. Och man pratar om den så kallade replikationskrisen, vilket också är lite krångliga begrepp som vi kommer återkomma till. Men kortfattat så säger man bara så här att en del forskare som sitter hemma och fifflar, jobbar med sina arbeten, de vill jättegärna publicera sin forskningsartikel, de kanske får ett p-värde som ligger några någon poäng över den där jävla gränsen. Och de vill så väldigt, väldigt gärna bli publicerade. Men för att bli publicerade så måste man komma under den där jävla gränsen. Och då har man då att det finns tyvärr rätt mycket forskare och annat som man börjar skarva och fiffla lite. Och man hyvlar av lite hörn och man fuskar helt enkelt lite. Bara för att komma under den där jäkla 0,05-spärren så att man kan bli publicerad. Och det är, en del hävdar att det här är ett jätteproblem. Det finns de som argumenterar för att den här alfa nivån måste så på något vis ändras, men det där är, ja, det är en annan diskussion vidare, men ha det här i huvudet för att vi kommer återkomma till de här jäkla p-värdena. Och då säger man så att statistiska resultat som ligger alltså under alfanivå, under 0,05, de ska då i en statistisk mening då vara tillförlitliga, och då säger man att de är statistiskt signifikanta. Det är liksom begreppet man använder. Och statistik, som vi alla vet, handlar om siffror. Det vi pratar om nu är alltså kvantitativ forskningsmetod. Och då säger då vår lilla bok här, Statistik för beteendevetare, att det finns tre typer av vägar man kan gå i kvantitativ forskning. Experiment, quasi-experiment och icke-experiment. Experiment finns det väldigt mycket att säga om. Vi kommer att även komma in på det. Jag ska prata lite om hur de här skiljer sig åt. Men det handlar alltså i slutändan handlar det alltid om att man på något vis samlar in data. Man på något vis samlar in siffror. Nu kan jag ingenting om musik, så vi säger att det blir G, vad vet jag. Om jag sen gör så att jag klipper den här strängen på mitten, så exakt på mitten, och så spänner jag upp den igen och slår på den igen, då kommer jag återigen få ett G, men jag kommer få en oktav. Varför säger, blir det högre? Jag tror det är skitsamma. Men det är alltså det är samma ton men en oktavs förflyttning. Och sådana saker till exempel var Pythagoras väldigt inne på. Man har det klassiska uttrycket Pythagoras sats, det behöver vi inte prata om det, men det, ja. Så att den här idén att allting i naturen går att uttrycka med siffror och tal, den har så att säga influerat västerländskt tänkande väldigt, väldigt starkt. Och det är egentligen det statistik handlar om. Att man försöker uttrycka och förstå siffrorna, så att säga, som på något vis ska representera naturen. Och när man studerar det sifferflödet så hittar man då intressanta mönster och intressanta saker. Och nästa person som verkligen gjorde någonting stort av det här, det var Adolphonse Quetelet, som var en belgisk astronom. Och han upptäckte så här att om jag kväll ett kan se en stjärna på himlen och sen kväll två kan se stjärnan på nästa punkt på himlen, och sen kväll tre kan se stjärnan på nästa punkt på himlen, så menar han att då kunde man börja så beräkna hur den här stjärnan skulle vandra genom att titta på var stjärnan har varit kvällarna innan. Och då kunde man så att säga göra en prediktor, alltså en predicering. Man kan så förutsäga att ja, med all sannolikhet så kommer stjärnan imorgon kväll befinna sig här, för de tidigare tre kvällarna befann sig där, där och där. Och det här konceptet, alltså den här idén att man liksom kan just studera mönstren och räkna ut hur framtiden kommer bli. Dels går den ju alltså långt tillbaka till liksom spådomskonst och sån där skit. Men vad Quetelet gjorde var att han rent vetenskapligt kunde sätta formler på det här.
Och då var det så att Ketolett menar att kan jag göra så här med stjärnor, då kan jag göra så här med människor också. Och då kallade Ketolett det här för socialfysik. Och han alltså forskade på det, att om jag kan studera vad en människa gjorde i förrförrgår, vad han gjorde i förrgår och vad han gjorde igår, och jag har de här datapunkterna, då kan jag alltså med en viss sannolikhet beräkna vad han kommer göra imorgon eller idag. En intressant fotnot i allt det här är att samtida som Ketolett så fanns det en annan vetenskapsgubbe som hette Comte. Och han kom med sin vetenskap. Han hade några lite spaciga, flummiga, härliga teorier om samhällen och hur de är uppbyggda. Och han kallade också det här för socialfysik. Problemet var att Ketolets socialfysik blev mycket, mycket, mycket mer populär än Comtes socialfysik. Så Comte han till slut gav upp och döpte om sin vetenskap till sociologi. Alla svenskar tycker det är skitbra att vi har fri fart på E4. Och nej, det är ju inte sant. Det är inte alla svenskar som tycker det. Och den här skrällen måste man alltid så att säga känna till och förstå. Och det här har skapat intressanta problem. Rent matematiskt eller fysiskt så finns det något man kallar för Murphys lag. Murphys lag säger så här, om någonting kan gå åt helvete, kommer det gå åt helvete om du bara ger det nog mycket tid. Historien var så här att det var när han var en raketforskare eller någonting, och det var någon slags krok som man sköt iväg raketer på en tågräls, och så ville man se hur mycket folk kunde klara av de här accelerationerna, och så hade man en jäkla krok då, och den här kroken skulle bromsa så att den här raketen inte flög iväg hur jäkla fort som helst. Och den här kroken var designad så att man kunde sätta den fel. Men det var som en stor varningsskylt att sätt inte kroken så, sätt den så här. Men självklart en vacker dag så är det ju någon som sätter den där kroken fel. Och så flyger raketen iväg och det dog någon folk och det var en fruktansvärd tragedi. Och då sa Murphys lag det efteråt, om någonting kan gå åt helvete, kommer det gå åt helvete om du bara ger det nog mycket tid förr eller senare. Och det här är alltså toppaktuellt för den här typen av studier. För att som jag tog det här exemplet med fartårarna, men vi kan även leka med andra exempel. Man kanske gör medicinska studier och liknande. Att du kan få det man kallar för typ 1 och typ 2 fel. Vi kommer att prata lite mer om dem senare. Men statistiken är aldrig 100% tillförlitlig. Så därför har man en sån här smärttröskel där man säger så här att risken för en skräll måste vara mindre än 5%. I beteendevetenskaperna då alltså. Och det här skapar lite andra problem. Man pratar till exempel om p-hacking och man pratar om den så kallade replikationskrisen, vilket också är lite krångliga begrepp som vi kommer återkomma till. Men kortfattat så säger man bara så här att en del forskare som sitter hemma och fifflar, jobbar med sina arbeten, de vill jättegärna publicera sin forskningsartikel, de kanske får ett p-värde som ligger någon poäng över den där jävla gränsen. Och de vill så väldigt, väldigt gärna bli publicerade. Men för att bli publicerade så måste man komma under den där jävla gränsen. Och då har man då att det finns tyvärr rätt mycket forskare och annat som man börjar skarva och fiffla lite och man hyvlar av lite hörn och man fuskar helt enkelt lite. Bara för att komma under den där jäkla 0,05-spärren så att man kan bli publicerad. Och en del hävdar att det här är ett jätteproblem. Det finns de som argumenterar för att den här alfa nivån måste så att säga på något vis ändras, men det där är, ja, det är en annan diskussion vidare. Men ha det här i huvudet för att vi kommer återkomma till de här jäkla p-värdena. Och då säger man så att statistiska resultat som ligger alltså under alfanivå, under 0, ett antal månader, och sen jämför jag de här fyra städerna med resten av Sverige. Och så upptäckte jag att i Säffle, Göteborg och gud, ja, skitsamma, upptäcker de här städerna att oj oj oj, här har folk super ihjäl sig. Ja, okej, då kan jag förstå det, okej, då var det så. Ökade öppettider på Systembolaget gjorde att folk söp mer. Så vad vi har här är att vi har ju kontroll över den oberoende variabeln, nämligen öppettiderna. Men vi har inte randomisering av individerna. Det är inte så att jag liksom lottar ut på något vis vem som ska bo i Östersund och vem som ska bo i Västersund eller vad sjutton jag kallar, utan jag måste som på något vis godtyckligt välja vilka försöksdeltagarna ska vara. I det här fallet är alltså städerna försöksdeltagarna. Det är alltså ett kvasi-experiment. Sen har man ibland det man kallar för icke-experiment. Och då har man ingen kontroll över den oberoende variabeln. Och man har ingen kontroll över den beroende variabeln.
Det man egentligen kort och gott gör här är att man går tillbaks i historien. Man tittar på saker som har inträffat och i de här arkiven eller i de gamla databaserna eller vad sjutton det kan vara, så försöker jag titta på datat och se vad jag kan hitta. Och jag går liksom tillbaks efter någonting har hänt och försöker jämföra på något jäkla vänster. Och jag tycker det finns ett ganska intressant och väldigt roligt, det är ju ganska hemskt exempel, men Chomsky och Herman, de påstod eller hade en teori som sa så här. Deras teori var så här: om ett kommunistiskt land gör hemska saker, säg ett folkmord och börjar avrätta och gasa ihjäl folk och gud vet vad, då kommer västerländsk media, västerländska tidningar kommer skriva om det mycket, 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 mycket mer, just för att det är kommunister som gör det. Men om däremot säger ett kapitalistiskt land, eller vad sjutton man vill kalla det, ett icke-kommunistiskt land, whatever, om ett icke-kommunistiskt land börjar gasa ihjäl folk och göra tvål på dem och gud vet vad hemskheter, då kommer media inte alls uppmärksamma det lika mycket. Det är alltså inte, det är mycket, mycket intressantare när kommunister begår folkmord än när andra gör det. Och då är frågan så här: ja, vi skulle ju kunna göra ett experiment på det här. I den märkligaste och konstigaste av världar, där vi har oändligt mycket pengar och oändligt mycket makt, då skulle vi kunna ta ett land och skulle vi klona det landet, så vi har två stycken identiska långt bort i stan. Och sen så gör jag det ena långt bort i stan till ett kommunistland, men jag gör det andra långt bort i stan till ett vanligt, hederligt litet kapitalistland. Och sen så brakar vi loss och gör ett folkmord i varje respektive land. Och sen så ser vi hur mycket tidningarna i Europa och i USA skriver om respektive folkmord. Men det är ju, alltså, det är ju inte, det är, för det första är det ganska oetiskt. Det är ju inte helt okej att bara folkmörda för att testa en hypotes och där. Jag är rädd krok som man skulle, man sköt iväg raketer på en tågräls och så ville man se hur mycket folk kunde klara av de här gravitations, alltså accelerationerna, och så hade man en jäkla krok då och den här kroken skulle bromsa så att den här raketen inte flög iväg hur jäkla fort som helst. Och den här kroken var designad så att man kunde sätta den fel, men det var som en stor varningsskylt att sätt inte kroken så, sätt den så här. Men självklart en vacker dag så är det ju någon som sätter den där kroken fel och så flyger raketen iväg och det dog någon folk och det var en fruktansvärd tragedi. Och då sa Murphys lag det, att om någonting kan gå åt helvete, kommer det gå åt helvete om du bara ger det nog mycket tid förr eller senare. Och det här är alltså toppaktuellt för den här typen av studier. För att, som jag tog det här exemplet med fartårarna, men vi kan även leka med andra exempel. Man kanske gör medicinska studier och liknande, att du kan få det man kallar för typ 1 och typ 2 fel. Vi kommer prata lite mer om dem senare. Men statistiken är aldrig 100% tillförlitlig. Så därför har man en sån här smärttröskel. Där man säger så här att risken för en skräll måste vara mindre än 5%. I beteendevetenskaperna då alltså. Och det här skapar lite andra problem. Man pratar till exempel om p-hacking. Och man pratar om den så kallade replikationskrisen, vilket också är lite krångliga begrepp som vi kommer återkomma till. Men kortfattat så säger man bara så här att en del forskare som sitter hemma och fifflar, jobbar med sina arbeten, de vill jättegärna publicera sin forskningsartikel, de kanske får ett p-värde som ligger någon poäng över den där jävla gränsen. Och de vill så väldigt, väldigt gärna bli publicerade. Men för att bli publicerade så måste man komma under den där jävla gränsen. Och då har man då att det finns tyvärr rätt mycket forskare och annat som man börjar skarva och fiffla lite. Och man hyvlar av lite hörn och man fuskar helt enkelt lite. Bara för att komma under den där jäkla 0,05-spärren så att man kan bli publicerad. Och det, en del hävdar att det här är ett jätteproblem. Det finns de som argumenterar för att den här alfa nivån måste så på något vis ändras, men det där är, ja, det är en annan diskussion vidare. Men ha det här i huvudet, för att vi kommer återkomma till de här jäkla p-värdena. Och då säger man så att statistiska resultat som ligger alltså under alfanivå, under 0,05, de ska då i en statistisk mening då vara tillförlitliga. Och då säger man att de är statistiskt signifikanta. Det är liksom begreppet man använder. Och statistik, som vi alla vet, handlar om siffror. Det vi pratar om nu är alltså kvantitativ forskningsmetod. Och då säger då vår lilla bok här, Statistik för beteendevetare, att det finns tre typer av vägar man kan gå i kvantitativ forskning. Experiment, quasi-experiment och icke-experiment.
Kväll 2 kan se stjärnan på nästa punkt på himlen. Och sen kväll 3 kan se stjärnan på nästa punkt på himlen. Så menar han att då kunde man börja så beräkna hur den här stjärnan skulle vandra genom att titta på var stjärnan har varit kvällarna innan. Och då kunde man så att säga göra en prediktor, alltså en predicering. Man kan så förutsäga att ja, med all sannolikhet så kommer stjärnan imorgon kväll befinna sig här, för de tidigare 3 kvällarna befann sig där, där och där. Och det här konceptet, alltså den här idén att man liksom kan just studera mönstren och räkna ut hur framtiden kommer bli. Dels går den ju alltså långt tillbaka till liksom spådomskonst och sån där skit, men vad Ketolett gjorde var att han rent vetenskapligt kunde sätta formler på det här. Och då var det så att Ketolett menar att kan jag göra så här med stjärnor, då kan jag göra så här med människor också. Och då kallade Ketolett det här för socialfysik. Och han alltså forskade på det, att om jag kan studera vad en människa gjorde i förrförgår, vad han gjorde i förrgår, vad han gjorde igår, och jag har de här datapunkterna, då kan jag alltså med en viss sannolikhet beräkna vad han kommer göra imorgon eller idag. En intressant fotnot i allt det här är att samtida som Ketolett så fanns det en annan vetenskapsgubbe som hette Comte. Och han kom med sin vetenskap. Han hade några lite spaciga, flummiga, härliga teorier om samhällen och hur de är uppbyggda. Och han kallade också det här för socialfysik. Problemet var att Ketoletts socialfysik blev mycket, mycket, mycket mer populär än Comtes socialfysik. Så Comte han till slut gav upp och döpte om sin vetenskap till sociologi. Så där har man en historisk koppling till det här. Men Ketolett kom i alla fall att grunda då något som heter The Royal, eller han var med och grundade något som heter The Royal Statistics Society. Och det var så att här i mitten på 1800-talet så var det så att regeringar och makthavare var oerhört intresserade av den här nya socialfysiken. För här kunde man alltså börja räkna ut och förstå hur medborgarna, alltså hur folket så att säga skulle bete sig. Så att statistiken blev ett maktmedel helt enkelt. Ett sätt att kontrollera och styra och hålla koll på invånarna och lite sådär förstå hur man kan styra landet. Och en rolig fotnot, återigen en rolig fotnot i det här, är att Sverige och Österrike, jag är lite osäker på om det var Österrike eller inte, men Sverige i alla fall var ett av världspionjärerna i att börja ha bra statistik och bra data och samla in och så att säga hålla koll på sina medborgare. Och sen så var det nästa person som så att säga verkligen, verkligen lyfte fram statistiken till att verkligen bli någonting handgripligt, verkligen konkret, viktigt och bra. Det var Florence Nightingale som var en sjuksköterska, sjukvård.